solglasögon på sig så här på sommaren. Solen bara gassar, man är där på stranden bara för att ta emot värmen. Lite ungefär samma sak som att stå här uppe faktiskt. Extrem sol som bara lyser. Så att jag tänkte ha solglasögon på mig idag när jag predikar. Nej, det är faktiskt inte därför jag har solglasögon på mig idag. Men ni får stå ut med att ni inte ser mig i ögonen. För att jag har fått en härlig ögoninflammation på ena ögat denna sommaren. Min kära dotter har varit generös. Så jag påminns om henne varje dag, varje gång jag tittar i spegeln. Och det är faktiskt en härlig påminnelse. Så att det tar jag. Men det är skönare att stå här uppe och inte få så mycket ljus. Så att jag valde att jag har solglasögon. Så jag hoppas att ni är okej med det. För att ni kan tänka bort det lite och ändå lyssna lite av vad jag säger till er idag. Som sagt så heter jag Sara och har varit med här i församlingen nu i 10 år. Varit medlem här, vilket jag är väldigt, väldigt tacksam över. Håkan gjorde ju en fin presentation av mig. Och tro det eller ej, men det är inte alls därför som jag står här nu. Det är inte för att jag har varit här i 10 år som medlem eller för att jag pluggar till personalvetare eller för att jag har haft hand om barnverksamheten här. Det är inte alls därför jag står här idag. Det är inte heller för att jag bor i Helsingborg och tycker att det är en trevlig stad. Det är inte heller därför jag står här idag. Och det är inte heller för att jag fick frågan i våras, för det fick jag, om jag skulle kunna tänka mig att predika denna dagen. Det är inte heller därför jag står här idag. Nej, jag står här idag för att jag har fått lära känna Jesus. Och för att jag har förmånen att få ha en relation med honom. För att jag tror att han vill att jag ska stå här idag. Och jag tror att han vill säga någonting till förhoppningsvis alla er idag. Det är verkligen min bön och min önskan. Så det hoppas jag. Så vad ska vi ägna de här 20-30 minuterna till nu då i värmen? Jo, jag tänkte att jag skulle på något sätt prata om det här med att Jesus säger följ mig. Och att han sänder oss ut så att vi kan säga sänd mig. Och vad då till? Där kommer jag ta upp en grej som jag har lite landat i den här månaden när jag har tänkt på detta. Och det är det här med att älska varandra. Så ni som är trötta och känner att ni kommer bli mossiga i huvudet. Nu har ni hört predikan. Så ni kan slappna av. Bara vara här. Följ mig. Sänd mig. Älska varandra. Då har vi det. Perfekt. Men ni som ändå är lite nyfikna på hur jag ska komma vidare så. Så kan ni fortsätta lyssna. Vi ska börja med att läsa detta fantastiska ord som vi har här i Bibeln. Lukas 5, 1-11, och vi kommer att få upp det här på väggen också. En gång när han stod vid Genesarets sjön och folket trängde på för att höra Guds ord, fick han se 2 båtar ligga vid stranden. Fiskarna hade gått ut för att skölja näten. Han steg i den ena båten som tillhörde Simon och han bad honom att ro ut ett litet stycke. Sedan satte han sig ner och undervisade folket från båten. När han hade slutat tala sa han till Simon, ro ut på djupt vatten och lägg ut näten där. Simon svarade, mästare, vi har hållit på hela natten utan att få något. Men eftersom du säger det ska jag lägga ut näten. De gjorde så och drog ihop en mängd fisk. Näten var nära att brista. Och de vinkade åt sina kamrater i andra båten att komma och hjälpa till. De kom och man fick så mycket fisk i båda båtarna att de höll på att sjunka. Då kastade sig Simon Petrus ner vid Jesu knän och sa, lämna mig Herre, jag är en syndare. Ty han och de som var med honom greps av bävan när de såg all fisken de hade fångat. Likaså Jakob och Johannes, Zebedaios söner, som hörde till samma fiskelag som Simon, Men de sa till Jesus, men Jesus sa till Simon, var inte rädd. Från denna stund ska du fånga människor. Då rodde de i land, lämnade allt och följde honom.
följ mig, säger Jesus. Han ger dem möjligheten att följa honom. Och de gör det. De lämnar det de hade. De såg någonting. De fick ett möte. De mötte Jesu blick. Och de lockades av att följa honom. Och Jesus säger det till oss alla här. Till alla människor i hela världen. Följ mig. Kom och se. Och sen säger han. Var inte rädd. Från denna stund ska du fånga människor. De här lärjungarna, de fick följa Jesus i några år. Och sen så sände Jesus dem väldigt konkret ut till att göra just det. Att fånga människor. Att visa på Jesus kärlek så att fler skulle få den relation med Gud som de hade fått. Och de gjorde det. De gick ut. Och det kan ju vara så att de hade sagt nej. Eller att någon av oss här känner, nej, jag tycker det är så jobbigt det här med att gå ut och att prata med andra människor och att på något sätt sprida det vidare. Är jag kast då? Borde jag lämna kyrkan? Hör jag inte hemma här? Är jag inte okej då? Då kan jag kanske inte ska vara kristen då. Men då bara vill jag börja med att säga att det är helt okej. Det finns ingenting i Gud som är tvingande. Han tvingar inte oss att gå ut. Han sänder oss ut. Det är en möjlighet för oss. Och jag har funderat på det här. Ja, men vad får oss att verkligen, ja, jag vill, Gud, sänd mig, Jesus, sänd mig, jag vill. Och inte, detta är jobbigt, jag borde gå ut, fånga människor, visa Jesus kärlek, berätta om det glada budskapet, jag borde det. Jobbigt. Inte det, utan det här andra ivriga som jag tror lärjungarna hade. Jag vet inte om det är någon av er som såg U21 EM-finalen. Jag kan tänka mig att det var en hel del 10-åriga grabbar som gillar fotboll som såg den, eller där i kring. Och jag som tycker om att vara med barn älskar när barn blir riktigt ivriga. Så att nu hittade jag på lite en bild här som jag tänkte jag skulle dela med. Det hade varit jätteroligt om den hade varit sann. Det kanske har hänt, det vet jag inte. Men den är i alla fall helt påhittad. I U21-landslaget, de vann alltså EM-guld. Och detta är stort, det är historiskt, det är jättehäftigt. Speciellt för Sverige som kanske inte vinner sådär jättemycket fotbollstitlar på världsnivå, om man säger så. Och i det här laget så finns det en fotbollsspelare som heter Guidetti. Och han är en liten sån här, innan tidigare så var det mycket som man jämförde honom med Zlatan. Guidetti. Och jag ser framför mig nu här då ett P10-fotbollslag. Tänk 10-åringar, spelar fotboll. De har verkligen följt det här landslaget och sett liksom finalen trots att det var ända till 12 på kvällen och sådär. De är helt, tycker detta är jätteroligt. Och så helt plötsligt mitt under deras träning så ser de att Guidetti står bredvid fotbollsplanen. Alla kutar dit. Ser ni det framför er? Så Guidetti får tyst på dem och sen säger han, alltså skulle det vara så att någon av er hade kunnat ta min plats och bara varit med på, jag ska köra straffträningsläggning mot målvakten, vi har det här nu en timme framöver, är det någon av er som skulle kunna göra det istället för mig? Jag kan inte nu. Vad tror ni responsen blir? Tror ni att någon av de här 10-åringarna skulle nappa? Ja, men jag ser verkligen det här. Hoppa, skrika, ta mig, jag vill! Och varför tänker jag då på detta? Jo,
Vad är det som får de här 10-åringarna att verkligen vilja sänd mig istället för dig till att göra detta? Vad är det som får dem det, till det? Och vad är det som får oss att ivrigt ropa till Jesus? Sänd mig, sänd mig. Och det jag tänkte på, det var två saker. Dels, vem är det som sänder? Och vad är uppdraget? I Guidetti-bilden så är ju Guidetti en hjälte. Han har vunnit EM-guld. Han är en stor, häftig fotbollsspelare. De vill bli som han. Det är klart att de vill gå liksom, wow, jag gör allt så för honom när han frågar dem. Och vad är uppdraget? Nej, det var ju inte att de skulle gå och fylla på vattenflaskor eller något sånt tråkigt, utan de skulle göra det som han är bäst på att göra. Han är grym på att lägga straffar, denna kille alltså. Och det var det han ville att 10-åringarna skulle göra. Och visst är det precis samma sak egentligen med Jesus. Vem är Jesus för oss? Men han är ju min hjälte. Och vad är det för uppdrag han sänder mig till att göra? Det är inte något liksom som inte han gjorde, utan det är att fortsätta göra det verk som han gjorde när han gick här hos oss. Jag tänkte stanna upp först lite vid det här med att ha Jesus som hjälte. När jag gick på låg- och mellanstadiet så fick vi en uppgift i skolan att vi skulle intervjua, tror det var någon familjemedlem. Det blev i alla fall så att jag intervjuade min mamma. Jag hade skrivit frågor och sådär. Och en av frågorna var, vem är din idol? Och jag ställer den och hon börjar tänka. Och så här, ja. Sen så svarar hon, ja det kanske inte är den vanligaste svaret som dina klasskompisar så kanske hör av sin mamma. Men alltså min idol, amen, jag kommer inte på någon annan. Jag har en idol och det är Jesus. Och jag minns bara att jag tyckte det var så jobbigt. Där liksom mellanstadiet. Bara, ska jag behöva skriva i min inlämning liksom, Jesus? Att min mamma säger, kan man ha Jesus som idol? Va? Då och där tyckte jag det var jobbigt. Och nu när jag kommer att tänka på denna tanken så bara, nej men, wow, mamma, du vågade säga till din, vad jag nu var, känsliga dotter, troligtvis, som skulle skriva till skolan att, ja men min idol är Jesus. Min hjälte är Jesus. Jag minns inte om jag frågade henne varför, och jag minns inte vad hon svarade. Eller sa mer kring det. Men jag kommer ihåg det fortfarande. Det är inte jättemånga grejer från när jag var liten som jag kommer ihåg. Bara ja, men det är ju verkligen det jag också vill gladligen säga. Och jag tror att för att vi ska säga det så tror jag det är jätteviktigt att vi påminner oss. Ja men, vem är Jesus? Vad är det som gör Jesus till en hjälte? Nu tänkte jag göra något som jag inte har gjort på en predikan innan. Jag tänkte att ni skulle få fundera på vad är det som gör Jesus till en hjälte? Så antingen om du har någon bredvid dig, eller så funderar du högt med dig själv. Bara ta en minut max. Och så mumla lite. Vad är det som gör Jesus? Skulle man kunna säga att han är en hjälte? Varsågoda. Thank you.
Det skulle jag vilja att om det var någon som kom på en anledning till att Jesus skulle kunna klassas som en hjälte, så kan ni få räcka upp en hand. Ni kom på en anledning. Ja. Gott. Ja, men han, det är ju super. Han är ju den mest kände personen i hela världen. Det är ju absolut helt okej att säga att man har honom som hjälte. Han är huvudpersonen i den mest sålda boken. Han har dött och uppstått för min skull, för din skull och för alla människors skull. Han bara så här, mirakel, hände bara runt om honom hela tiden. Super, superhjältedåd, verkligen. Och jag tror att vi behöver påminnas om själv. Jag behöver påminnas om. Men, Jesus är ju så, det är så stort. Det är så underbart att få ha honom som hjälte, som idol. Och i det, då kanske vi kan hitta lite av den här ivern. Som de här 10-åringarna har som springer till Guidetti. För jag tror att om vi hittar bara en, ja, om vi hade blivit 50% mer ivriga. Tänk, vad skulle det inneburit för vår församling, för vår stad. Om vi bara, ja, kom igen Gud, jag vill se mer av dig. Jag vill att fler ska möta dig. Inte så där att vi ska tvunget liksom tvinga in alla här. Nej, det är inte alls det jag pratar om. Jag kommer sen till vad uppdraget, en kärna i uppdraget. Men det här med att hitta ivern, att umgås med Gud, att prata om Gud, att umgås med Jesus, att vår kärlek till Jesus ska öka. Så uppdraget då, ja, det är ju som sagt att fortsätta göra hans verk. Och jag tror att rent detaljerat och konkret så är det ju olika för oss allihopa. Var vi är, när vi är där, vad vi gör. Men jag har landat i en grej som jag tror är gemensamt i allt det. Vi gör för Jesus när han sänder oss ut. Minns ni vad jag sa i början? Följ mig, sänd mig. Att älska varandra. Och det här med att älska varandra. Var får jag det ifrån? Jo, nu ska vi läsa ett bibelord från Johannes 13. 14 till, nej, det är lite svårt att bara se med ett öga. 34 till 35. Det står så här. Ett nytt bud ger jag er. Att ni ska älska varandra. Så som jag har älskat er ska ni också älska varandra. Alla ska förstå, lyssna här. Alla ska förstå att ni är mina lärjungar. Om ni visar varandra kärlek. Alla ska förstå om ni är mina, att ni är mina lärjungar om ni visar varandra kärlek. Den versen har stuckit ut väldigt mycket för mig de senaste veckan här nu när jag har fokuserat på den här predikan. Kan det vara så lätt? Kan det vara så lätt? Det är det vi ska göra. Det är där vi ska lägga vårt fokus. Alla ska förstå att ni är mina lärjungar om ni visar varandra kärlek. Så som jag har älskat er ska också ni älska varandra. Det här med att älska. Vårt svenska språk försvårar det. Tyvärr. För vad innebär ordet älska för dig? Vad innebär ordet älska för dig?
När jag har frågat runt lite mina vänner kring detta ordet, för jag har brottats lite med detta. Både att säga jag älskar dig Jesus och att säga jag älskar dig till vem som helst på stan. Att det inte alltid det känns, inte varje dag som det känns helt naturligt. Och det när jag har pratat med folk runt omkring mig så dels så har det varit det här, ja men det är det starkaste ordet för att uttrycka kärlek. Ja. Det kan jag absolut hålla med om. Sen var det också en som sa, men att älska det egentligen handlar det ju mer om vilja än om känslor. Och ja, faktiskt. Jag har lovat att älska min man varje dag. Och det är inte känslorna som styr det varje morgon. Men det hänger ju egentligen inte ihop. Men i Sverige så läste jag att det som vi ofta förknippar det ordet med, det är den känslan som uppstår när någon eller något tillfredsställer mitt liv. Alltså vi kan älska en semla och har inte alls problem med att säga det. Känns ju helt naturligt. Eller hur? Åh, älskar semlor. Då är det inte konstigt. Så att vårt svenska språk gör det svårt. Och då har vi, är jag väldigt tacksam för att det grekiska språket gör det lite lättare för oss. För där finns det tre ord. Agape, filio och eros. Och det är agape-kärleken som detta handlar om. Som det står om i detta bibelordet. Vi ska älska varandra som Gud älskar oss. Som vi ska älska Gud med den samma kärleken. Vad är då det för något? Man kan kalla det för den ovillkorliga kärleken. Men jag tycker också det är lite svårt att ta på. Jag är kanske ensam om det. Ni kanske har jätteenkla sätt att se på det. Jag sökte på synonymer till att älska. Det kom upp en radda. Men det var ett som stack upp som jag inte hade tänkt på innan. Och det var ordet uppskatta. Och kanske att det ordet tillsammans med kärlek och att älska hjälpte mig i alla fall lite mer att ta på det här med agape. Jag tror att det handlar väldigt mycket om en vilja och om en strävan. Men Jesus, jag älskar dig. Det är inte byggt på känslor. Jag älskar mina medmänniskor. Nej, det är inte byggt på känslor. Utan det är byggt på dels Guds kärlek in i mitt liv. Men också på att jag kan välja att uppskatta det som finns i andra människor. Men det är inte alltid så där jättelätt kanske att se vad det är man ska uppskatta. Så jag ville få det ännu mer konkret. Och jag bara, amen Gud, gör det enkelt för mig. Och jag fick en bild som jag gärna delar med er. Som ni får ta för vad den är. Har ni skördat någon ny potatis i år? Har den hunnit mogna? Jag har inte fått göra den. Kan vara för att vi bor i lägenhet. Men det brukar ändå bli någon gång att man får hem till hos föräldrarna och ta upp potatis. Så jag tycker det är så spännande varje gång faktiskt att kräva upp ny potatis. För man vet ju aldrig vad det är, liksom, om det är stora, hur många där är i en planta. Det kan ju liksom vara lite varierat. Man kan ju se på blasten, om blasten är liksom helt hängig och kanske inte alls har varit speciellt fin. Ja, då kanske man kan få någon sån här, finns risk att det inte är så jättemycket. Men vi vet inte. Vi måste gräva upp för att se. Det finns en film som heter Faith Like Potatoes. Det handlar om en farmare i Sydafrika som
bestämmer, ja, detta är bara en jätteliten kort del av den filmen. Han, en jättetorr säsong, eller om det var flera säsonger som hade varit torra, men i alla fall mitt i en torka. Så jag minns det som att det var Gud som sa till honom, eller i vilket fall så blev det att han skulle sätta potatis. Och alla skrattade åt honom. Det var liksom helt, det kommer aldrig gå. Det kom knappt upp någon blast. Och den lilla blasten som kom upp bara dog direkt. Men han hade tro. Ja, jag väntar. Jag väntar. Jag tror att det finns något under jorden. Och när det var skördetid, då går han ut och gräver. Och detta är en sann, detta är baserat på en sann, denna filmen är baserad på en sann historia. Och han gräver. Och vad är där? Jo, där är stora, fina potatis. Och kan det vara så att det Gud lägger i oss är de här potatisarna under jorden. Ja, kanske långsökt, men och att blasten, det är det vi ser. Och ja, vi kan välja. Jag vill välja att tro på att det finns potatis. Fin, stor potatis där under jorden. Och även om blasten ser helt risig och hängig ut, så har inte Gud sagt sitt. För Gud kan göra ändå så att det blir fantastiska potatisar under jorden. Och skulle det kunna vara så här att innebörden i att älska varandra kan vara att ha den blicken för dem vi möter. Att söka efter de här fina potatisarna och uppskatta dem. Inte att det ska vara fyllt av känslor, utan att nej, det handlar om att vi ska få möta varandra och välja att tro på varandra. Välja att tro på att Gud kan göra stora grejer med dig. Och att Gud har lagt ner stora grejer i dig. Och helt plötsligt så kan det faktiskt bli lättare både att möta sig själv, men också att möta de som egentligen är ens fiende, de som egentligen tycker något helt annat än vad jag tycker. Och tänk om det kan vara så att vi här i denna församlingen skulle verkligen leva ut det fullt ut, att älska vår nästa. Vad gör det med oss och vad gör det med Guds rike? Så det var då det uppdraget som jag tänker blev på något sätt gemensamt. Kanske för alla de olikheterna som sen i praktiken det innebär. Är vi okej med att säga ja till det uppdraget? Ja, jag är. Och det är inte vem som helst som ger mig uppdraget. Det är min hjälte Jesus. Han vill att jag ska älska mina medmänniskor. Det är inte alls att gå och fylla på vattenflaskorna och bara... Nej, det är något som kan ge människor så mycket. Och det är något som kan ge mig fantastiskt mycket. Att få se människor med Jesu blick. Och att få älska människor med Guds kärlek. Sänd mig, sänd mig, sänd mig. Kom igen, kom igen. Får jag? Ja, jag får. Yes! Och du får. Det är inte alltid det är lätt. Och det är inte alltid det känns lätt. Men jag tror, om vi får göra detta tillsammans. Jag tror det kommer att bli hur bra som helst. Låt oss be. Tack Herre för att
du kom hit som en enkel människa för att möta oss, för att visa den kärlek som är sprängd fylld, som bara vill ösas på oss. Tack Jesus för att du räddade oss, för att du dog på korset. Och tack för att du också vill vara med oss nu när du sänder oss ut genom den helige Ande. Och Herre, jag ber att det ska få bli mer konkret för oss i hur jag kan älska mina medmänniskor. Hur jag kan älska dig och ännu mer verkligen ha dig som en hjälte i mitt liv. Och också hur jag kan älska mig själv. Tack Herre för att du leder oss. Tack för att du har stora saker för oss som församling framöver. Herre, jag ber, ske din vilja. Vi ber Herre konkret att ditt rike ska få synas ännu mer i Ängelholm med omnejd, Herre. Amen.